Aron Lönnberg, slalom. Ja, bättre. Så ja, Aron. Mycket bättre. Aron Lönnberg. Mer upp och fram. Lite för lite, lite skida. Hugo. Kom här, knävinkel. Motkäpp. Aron Lönnberg. Aron. Hugo, träna en vink, tack det. Vinkla in i knä. Varsågod. Sväng i sväng. Som förra åket. Vinkla in i knä. Mera. Då ja. Ha byt. Knä, knä. Ja. Snyggt. Nu är det gott. Snyggt, Hanna. Kom igen. Ta med knät. Nu! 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 Åh ja! Åh ja! Snyggt! Då har vi sättning. Vinkla. Här ja. Stavi.
20. Nu! Aron Lundberg med stavsättning. Aron Lundberg, legend.